Hej! Mitt namn är Vasilios Oponidis och jag är ansvarig utgivare för nyhetstidningen Epoch Times i Sverige. Nyheter på webben i all ära. Men visst är väl en riktig papperstidning till helgen med en kopp kaffe i favoritfåtöljen det bästa sättet att få sina nyheter serverade. Nu finns vi äntligen som papperstidning i Sverige och kommer ut en gång i veckan. Välkommen som läsare!